Hej allesammans och välkommen till min kanal. Idag ska vi äntligen dyka in i det här enorma paketet som är Beauty Act. Och för er som inte vet vad Beauty Act är, så är Beauty Act Kicks nya märke. Tidigare i år så tog de bort Kicks Beauty, de har rätt ut det, det är borta, bye. Och idag så finns alltså det här i sortimentet. Jag vill säga det, att de här grejerna har jag fått gratis. Majoriteten av det här har jag fått gratis ifrån PR-byrån som sköter Beauty Act och Kicks egna märken. Men jag har också köpt till några egna grejer. Som till exempel brynprodukterna var jag och sprang och köpte igår. Highlighter kit, lite mer saker här i. Jag kommer inte säga vilket som är vilket i video, men bara så ni vet det, så har jag fått det mesta. Men det påverkar ju givetvis inte min åsikt. Jag tänker att vi hoppar in i det här, för det här är ett så stort paket, det här kommer ta så lång tid ändå. Först vill jag bara visa er, jag har fått två stycken masker. Det här är en Glow Renew Night Lab Mask, och det är en med vitamin C, AHA och PHA. Sedan är det en Hydroactive Night Lab Mask, som ger återfuktning och jobbar med hudbarriären. De kommer inte jag testa i den här videon. Jag kommer prata om dem på min Instagram snart, så om du är sugen på det, så you do you. Micellärvatten är inte direkt någonting som jag använder på en daglig basis, men jag kommer testa ut den. Så jag lägger det också i hudvårdshögen. Det finns massor utav mer hudvård. Det var en av de sakerna som jag inte köpte så mycket av extra utöver, utan den hudvården som är här i den jag har fått. Och det är helt enkelt för att jag har så mycket grejer ändå. Ett första intryck är inte nödvändigtvis supertaggad. Men om det är något speciellt som ni vill att jag ska testa, så skriv det, så gör vi definitivt en part 2. För att jag kan inte använda allt det här idag ändå. Vi har i alla fall två stycken toners, och de ska vi använda. Och, eller en av dem ska vi använda. Vi har en vitamin C Multi Action Brightening Toner då. Och sedan har vi en AHA och POA Glow Toner. Jag tror att jag ska använda sån här Glow Toner, det är liksom min, du vet, I love it. Den ska alltså exfoliera huden, och den har då glycolic acid och lactic acid, om inte jag missminner mig. Låt oss köra. Vanligtvis så kanske många människor kör med på en bomullsrondell. Jag försöker att undvika det i största mån, ska bara kolla så att det inte är. Utan jag brukar hälla ut några droppar så här, ganska mycket, i handflatan. Ta ut det lite grann och pressa in i huden. Det är ju inte en produkt som ska rengöra huden liksom, utan den ska ligga kvar uppe på huden. Så jag, ja, det är också det jag vill att den ska göra liksom. Så det gör ju ingenting, jag kan klappa på den precis som ett serum. Älskar glow serum, glow tonics, glow ansiktsvatten, allting med glow. Och min absoluta favorit i glow så här, det är ju Pixis Glow Tonic. Jag älskar den, min hud älskar glycolic acid, så ska bli kul att se hur den här är. Det jag kan säga är att den sticker lite på mina torra partier. Jag är väldigt väldigt torr just nu, men det är lugnt. Jag tvättade precis ansiktet med och lät det gå en stund innan, så jag är lite extra torr. Men där har vi alltså AHA och POA. Jag kan inte säga någonting mer än att konsistensen känns bra. Den är lite lite flötig, eller vad man ska säga. Den lämnar ett litet litet layer, det är helt ok. Mattifying serum har jag fått hem. Den kommer inte användas i mitt hem. Jag är inte oljig någonstans, så den tror jag att min syster kommer att få ärva mig, som är oljig AF. Däremot så kommer jag använda den här. Det här är deras moisture serum. Det här är ett plumpande serum med hyaluronic acid och blue light protection. Så den ska vi hoppa in i. Jag får ta något här och hjälpa till att öppna, tror jag. Alltså de här förpackningarna är jättevackra tycker jag. Jag vet att inte alla har älskat dem, men jag tycker de är jättefina. För det första då så ser ni att den är fyrkantig och rundare i ena hörnet. Jättefint, jätteunikt. Kartongen slänger vi på marken. Jag tycker de här är jättefina, de är också frostade en del av dem och så. Nu kör vi lite fuktserum då. Ganska tjock konsistens, men ändå rinnig liksom. Precis som tonen så floppar vi på att. Åh. Luktar inte direkt någonting. Vad jag förstod det som, så är hela Beauty Act hudvård i alla fall helt parfymfritt. Eller i alla fall inget, jo parfymfritt ja. Det är ingen tillsatt doft i dem. Jag var ju då som sagt igår och köpte på mig lite mer grejer som jag ville komplettera med för att göra ett fullt ansikte då. De har inte direkt några ögonskuggor i sitt sortiment just nu. Det finns några lösskuggor, det är inte min grej. De har lite ögonskuggsbaser och glitterglue och sånt. Men jag tänker så här. Jag fick inga ögongrejer mer än mascara. Så vi skippar liksom ögonen idag bara.
Utan vi gör allt annat. Det kommer bli en jättelång video ändå, så det gör ingenting. Men som ni vet så kommer ögonen för sig själv. Men det där kändes jättebra. Ganska sticky, men det kändes bra. Fin lyster. Vi ska se hur det känns under dagen sen. Sedan har jag en Retinol Renew Eye Cream. Och den här ska då hjälpa både mot mörka ringar, att man ser lite trött ut, och den ska också boosta cell renewal. Och det är ju precis det som retinol gör. Oh, beautiful. Jag gillar verkligen förpackningarna. Det har varit lite ris och ros om vad folk tycker om förpackningarna, men jag tycker att de är jättefina. Oh, det är en sån här ni vet som man ska, åh vad kall och skön. Nu ska vi se. Oh, den är också grön. Eller gul. Och gud vad skön den här var, applikatorn. Åh, wow. So far so good alltså. Jag älskar såna här nedkylande produkter på morgonen. Jag blir så himla pluffsig också. Och sen lägger jag alltid lite här upp under brynen. Jag är väldigt försiktig med att få produkt på mina lock, eftersom ni ser, i alla fall på mitt vänstra öga här, att jag har ganska mycket eksem. Men ögonkrämen ska faktiskt inte gå hela vägen upp på locket, utan det ska vara på det här benet liksom, som är här. Nu gick jag lite längre upp än benet bara för att det är den där massage. Oh, it feels good. Ja, men den här masserande grejen, den kändes väldigt bra. Jag ska bara göra så här. När man fläktar på någonting så brukar jag känna effekten liksom. Den är ganska kylande tycker jag. Det har nog mycket med applikatorn att göra. Den kändes bra, gelbaserad helt klart. Eller liksom den känns som en gel. Ganska kladdig. It's all good. Väldigt trevlig ögonkräm. Första intryck, det ska bli kul att se vad den gör. Det står really eye opening stuff basically. Sorry, we couldn't help ourselves. Spännande, den där får åka direkt. Det får alla de här grejerna direkt in i mitt badrumsskåp. Ni kommer givetvis få mycket mycket mer information om hudvården. Det här blir verkligen bara ett första intryck när vi ändå gör den här lilla videon. Nu ska vi se. Så här mycket smink har jag. Jag har ingen dagkräm, ingenting sånt. Så jag kommer ta en av mina favoriter som jag har här framför mig. Den här brukar stå här vid sminkbordet för den är så fin under smink. Det här är Skintology Stockholm, deras The Basics Day Cream. Och jag tar bara och applicerar den uppe på. Medan dagkrämen sjunker in lite grann, så tänker jag att vi pratar lite grann om produkterna. Vi går väl lite i steg tänker jag. Nu är det ju då, jag har en variant utav primer. Jag såg att de hade flera varianter på butiken, men jag har i alla fall fått, för jag, när jag pratade då med Isabella som har PR då, som är min kontaktperson angående Beauty Act, så sa jag det att när ni väljer ut saker, för jag trodde inte att jag skulle få så här mycket grejer, så det var ju jätteroligt. Då vill jag ha allting som är glowy, dewy, så. Ni behöver inte skicka med massa matta grejer etc etc. Inte för att jag inte nödvändigtvis vill testa dem, men jag trodde inte att jag skulle få så här mycket grejer. Så därför så valde de i alla fall glowy, dewy saker. Så den primer som jag fick är deras Dewy Skin Primer Oil. Och det är en, basically en jag vet inte hur man säger det, jag kommer aldrig lära mig. Olja som är en primer. Tänk lite Smashbox primer oil och lite så. Jag älskar oljeprimers, speciellt nu när vi är i hösten, vintern etc. Jättetrevligt. Det här kommer påverka vad vi än sätter på ansiktet. Den här slänger vi bort. Vad vi än lägger på ansiktet nu, dewy foundation, matte foundation, ni ska få se, så kommer allting att vara mer dewy för att vi har en dewy oil. Jag vill verkligen att ni har det i skallen. Det här är väl tekniskt sett någonting som skulle kunna vara i det här steget. Det här är Glow Up Liquid Illuminator och jag har fått den i två färger. Det är Pearl och Gold. Spontant, jag tittade på dem lite i butiken igår, jag har inte öppnat några av de här kartongerna, så tror jag att Pearl kommer vara fin. Förpackningarna är så jävla fina. Jag tror att de här är jättelika den gamla Illuminatorn ifrån från Kix Beauty. Men jag vet inte om vi kommer testa dem idag. Jag ställer dem lite framför mig. Sen är det här med foundations då. Och här avgör det egentligen beroende på vad vi hur färgerna ser ut. Jag köpte inga fler för att jag har fått deras Mattifying Complexion Foundation. Jag har fått den i en, eller number 04, alltså 4N. Och den har 3 av 5 i coverage. Och sen har jag fått deras Luminous Complexion Foundation. Och det här är då i 03C. Och
De här har jag öppnat bara för att kika på färgen förresten. Men jag vet inte, det är jättesvårt. Jag kommer att ha kvar båda, jag kommer nog pumpa ut båda. Så jag slänger ut dem ur kartongen. Alltså kolla. Förlåt, men den här färgen kan nog förresten vara ganska bra. Jag hoppas det. Jag vill ju så gärna testa Luminous Foundationen. Jag lovar er att jag inte ska glömma den matta. Jag vet att många vill ha matt. Så vi ska definitivt testa det. Jag tror att båda de här färgerna, även om de är väldigt olika, så tror jag att jag kan komma undan med båda faktiskt. Men jag tror att jag stoppar ner, bara att vi ska ha kvar kartongerna till nästa video kanske. Jag ska testa Luminous och så ställer vi bort den nermattande. Men den kommer vi definitivt få testa på något sätt, antingen här i en video eller så. Vad har vi mer då till ansiktet? Bronzers och sånt kan vi komma till, men vi har concealer givetvis. Och samma sak där, jag har fått en mattifying concealer och den är 04 varm. Och sen har jag fått Luminous concealer i 01 kall. Och det är ju svårare då. Oh, den här ser väldigt ljus ut. Och det här är den mattifying. Det ska ju vara den mörkare av de två. Aj, aj. Aj, aj, aj. Vi ska se hur det blir. Det är mycket funderande i den här videon, hörni. Ni får vara okej med det. Oh, super light. We'll make it work. Jag tror att båda är väldigt, väldigt lätta. Jag tror att det är, sen har jag ju puder och sånt givetvis. Och bronzers och allt sånt där, det kommer vi till. Men jag tror, just det. Det är mycket nu, sorry. Det här är deras Mixology's Hyaluronic Foundation Drops. Det är kaffet i fel strupe, hörni, det går bra nu. Jag har de här också, som är deras Mixology's Hyaluronic Foundation Drops i 1 och 2. Och sedan har jag en Mixology's Glow Foundation Drops i 01. Och det ser liksom ut som att det är en mörk och en ljus, typ som mixing drops. Som man kan använda då för att göra foundation mörkare eller ljusare oavsett årstid. Och det är ju kanske bra då, tänker jag. Ja, det är så det är. De här behåller vi givetvis. Två stycken Mixologies där. Och sen så tror jag att det är som en lystgivande grej om man vill att någonting ska vara mer lyster. Det ser ut som en liquid highlighter typ. De ska vi ju givetvis testa. Så vi får se lite vad som behövs idag. Vi får testa oss lite fram med glow, ljus och mörk. Jag får ställa allt här framför mig, så får vi se lite. Men jag tänker att vi kör igång, eller? Okej, dagen till ära så har jag blött en Kix Beauty svamp som nu inte längre finns. Det här är en av marknadens bästa svampar. Jag har inte hunnit testa alla verktygen. Jag köpte inga Beauty Act verktyg. Jag har testat lite ifrån nya märket Flair och så, men jag har inte riktigt kommit överens med dem än. Vi börjar i alla fall med Dewy Skin Primer Oil. Och det här är, nu ska jag lägga bak den här lilla flörpen jag har här framme. Det här är en primer, inte en hudvårdsprodukt. Jag tar några droppar, inte jätte många för att jag ska jobba och sådär ju. Så jag vill ju ändå att det ska sitta. Ni ser ju direkt hur den blir när man oljar på så här. Men de har ju flera stycken återfuktande primer, eller de har återfuktande primer, de har nermattande primer tyckte jag såg. Jag tyckte att jag såg någon typ av pore filling primer etc. Jag har ju sett en del recensioner som jag försöker att inte låta påverka mig. Men jag har en liten baktanke i huvudet så här, det här tror jag kommer funka, det här tror jag inte. Men inte mer än så, jag försökte hålla mig borta ganska mycket för att jag vill ge ett första intryck. Som ni ser får jag jättemycket lyster på bara några droppar. Nu går vi till Luminous Complexion Foundation. Jag har sett att det här är ju snackisen på stan. Okej, den här var faktiskt ganska mörk ändå. Vad hette den här då? 3C. Ganska mörk. Jag tror att jag tar då lite av den här ljusare, vad heter det, dropparna. Jag tar två sådana droppar. Jag har ingen aning om hur mycket man ska ha. Jag vill också att ni ska ha det i tanken att det kan ändra foundation finishen. Det hände ingenting när jag la den så. Då får vi nog ta lite till. Att det kan ändra foundation finishen i alla fall. För jag vet ju inte riktigt vilken finish de här är i. Jag tar två stora droppar till och blandar här på min hand. Se om vi kan få den lite ljusare. Alltså jag tror säkert att det går bra. Det negativa med den här foundationen ser jag direkt. Det är att den är ganska mycket mer rosa än vad jag är. Nu ska vi se här, lite väl mycket vita. Jag ska bara lägga lite till så den blandar in. Det här är inte riktigt rätt underton. Jag tror att den matta foundationen har en bättre underton än vad den här har.
ska bli så roligt. Den här är jag typ, det är det som jag tycker är mest roligt att testa. Jag tar min Kix Beauty svamp då, som inte finns längre, och bländar. Blenderly blend. Okej, färgen är faktiskt riktigt bra. Förutom att den är lite för lite för rosa. Den är ändå inte jätterosa, måste jag säga. För att jag bara räknar med att C är cool och W är varm. Jag lägger också upp mot mina ögon hela vägen, för att jag har ju inga ögonprodukter att testa. Jag kommer att lägga på någon typ av ögongrej eftersom jag ska iväg sen hela dagen. Jag vill ha någonting på ögonen, men jag gör det efteråt idag. Den bländar fint, den ser inte ut att klinga någonstans. Alltså på torra. Jag har ju som sagt flera stycken eksemutbrott just nu, så jag förväntade mig att den kanske skulle klinga lite på torra spots, men eftersom jag har primer oilen med, så är det ju bra att den inte har gjort det, såklart. Okej, wow. Min bas ser sjukt vacker ut. So far so good, alltså. Du gör mig inte besviken. Jag zoomar in er lite grann så ni får se hur mitt ansikte ser ut med bara primer oilen då och foundationen. Hallå. Då har jag inte satt den, jag har inte gjort någonting, utan det här är bara så som den ser ut. Och wow, den ser jättefin ut. Första intrycket är jättebra. Jag har hört att några tycker att den här lägger sig torra fläckar under dagen, det kommer vi att märka. Kanske har primer oilen gjort att det inte blir så. Men det ser skitfint ut. Färgen är också jättefin faktiskt. Så här nu när jag är färdig så är den väldigt, väldigt lik mig liksom. Spännande. Super exalterande alltså. Då ska vi se här nu då, mattifying eller luminous. Jag tror att jag kör på luminous ändå, även om den är väldigt, väldigt ljus. Oop. Samma princip här förresten med concealern. Den är fyrkantig och så det här rundade. Jag tycker det är snyggt, jag tror inte jag sett det någon annanstans. En liten sån här applikator. Nej, men så ljus var den inte. Väldigt så här smooth. Alltså den glider på väldigt fint. I think I like it so far. Det här ska ju inte vara en full, nu slängde jag iväg kartongen. Men det här ska inte vara en fulltäckande concealer som jag kanske vanligtvis tycker om att ha. På den här så är det samma som den andra då. Det är lightweight all over application, medium coverage, ultra blendable. That's cool. Lightweight formula. Oh. Den torkade ner jättefort. Okej, jag kan säga att jag gillar foundationen bättre so far. Mycket bättre. Jag tycker att den här lyfter foundationen lite grann. Jag ska se vad som händer om jag tar lite mer här. För att det blev helt plötsligt rödare på kinderna liksom. Jag har ju mycket rodnad, jag blir varm. Mina rodnader proppar fram väldigt mycket när jag sitter framför de här starka lamporna och sådär. Och de vill jag gärna inte ha framme. Det är liksom mitt enda krav numera. Det behöver inte vara full täckning, men du måste kunna täcka rodnaderna. Annars så fixar inte jag det. Annars akut. Jo då. Jag tycker att den har separerat, eller vad ska man säga. Den blir lite patchy. På vissa ställen. Överlag en jättefin concealer och en jättefin foundation, men jag gillar foundationen bättre hittills. Vi ska se hur allting känns när vi har satt ner det. Det var de flytande produkterna då. Nu är frågan om vi ska lägga på lite liquid illuminator. Jag tror inte att gold kommer vara någonting för mig, så jag tror att jag öppnar pearl för det första. Så får vi se om jag tycker att den är för ljus, så tar jag golden då. Jag vill inte öppna massa produkter som jag inte kommer använda. Då är det bättre att någon av mina systrar eller någon annan influencer. Oh, vad fin. Jag lägger bara ut lite på handen. Får möjligheten. Nu har jag väldigt mycket lyster idag redan. Jättefin pearlig nyans. Men jag lägger lite i alla fall på högpunkterna i mitt ansikte. Och det här gör jag först med finger. Och sen går jag in med min svamp. Och jag gör det jätte. Oj, vad fin. Jätte löst med svampen. Ni ser att den går nästan inte ens emot. Och det är för att jag vill inte lyfta någon produkt under. Det ser den dock inte ut att göra, måste jag säga. Inte alls faktiskt. Den här blandar in jättefint. Nyckeln med att verkligen få till det här glass duet som är så populärt, det är ju att ha jättelätta rörelser, så att man inte flyttar produkter under. Och att man har produkter som faktiskt smälter in och är gjorda för att gilla varandra. Oj, vad mycket du. Så himla dryg också. Sätter vi lite på hakan också. Åh, den här var jättefin också.
Kolla vilket glow jag har. Shit vad fint, alltså verkligen. Ni kommer att tycka om det. Concealer förresten, jag ska sätta allt det här givetvis. Men foundationen har inte lagt sig i några som helst fina linjer. Förutom mitt munsår här, som inte är så konstigt kanske. Och kanske lite lite i pannan, men alltså verkligen inte mycket. Så den har inte satt sig mycket alls. Concealern har faktiskt inte heller creasat speciellt mycket, vilket är imponerande på en verkligen en luminous foundation och concealer liksom. Så ja, so far so good när det kommer till det. Jag gillar verkligen den flytande highlighten. Den får riktigt bra betyg. Jag ska dra ut det som jag har kvar så ni får se verkligen. Den har en jättefin glow lyster du utan att vara, den är inte alls glittrig eller ger någon typ av glitter på något sätt. Så väldigt bra hittills. Den här matta concealern sparar jag till den matta foundationen. Så får ni se till ifall ni vill ha en video eller bara en IGTV eller vad ni nu vill ha för något. Nu ska vi då fortsätta med lilla lådan. Och vi ska börja med att ta upp två stycken produkter som är för att sätta ner det här då. Vi har fått, eller jag har fått Beauty Acts Skin Hero Blur Powder som är ett translucent powder som jag då kan sätta min foundation med. Sen har jag också fått en brightening under eye setting powder. Men jag såg nu så här på rak arm att det är i färgen nummer 02. Och eftersom jag är så himla ljus idag undrar om den här kommer att upplevas för ljus. Vi ska testa. Det här är alltså ett, oh, det ser ut som ett banana powder typ. Jag ska testa en small amount. Det är i alla fall ultra fine loose powder som hjälper till att sätta din concealer för a no crease result. Okej, vi tar upp det andra pudret också när vi ändå är igång. Och det här är alltså deras Skin Hero Blurring Powder. Oh wow, oh jävla vad vacker. Oj oj oj, så lätt att öppna. Det är en jättefin, och det är ett snap-skal, det är inte en metall, eller vet du det? Oj, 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 det är inte ett magnetiskt det här. Det här gillar jag inte, att de blir skitiga i F bara jag rör dem, men det är bara en personlig grej. Jag älskar att alla grejer är printade och fina. Liten spegel i, det är ju bra i en puderdosa tänker jag. Jättebra, jag är jätteglad att de inte har lagt någon extra vikt vid att ha med en liten puff eller skit, för att det kan jag ha bredvid. Pudret är inte heller vitt utan det har som en liten liten färg. Även om den kommer vara translucent så är, tycker jag om det. För jag gillar inte vita puder så himla mycket. Men jag ska börja med att sätta under ögonen. Och det blir ju spännande. Det här är inte en typ av produkt som jag jätteofta använder. Just för att jag gillar inte att jag har tappat en nagel här som ni ser. Det är utmärkt, man kan öppna burkar nu. Och burkar, kolaburkar kan man öppna. Jag lägger ut bara lite, lite grann i locket. Sen ska jag ha en helt ren pensel. Och det låter kanske som ett enkelt mission. Men det är inte det. Den här är helt ren dock. Det här är Tapered Blush från Hiccup som jag älskar. Sen ska jag ha min lilla svamp där jag inte har lagt någon typ av glitter eller skimmer. Oj! Det har faktiskt lagt sig väldigt lite under ögonen. Jag ser alltid bara till att blända ut, ni vet. Så att man inte sätter sånt som har lagt sig i fina linjer. Om du sen lägger puder på det utan att blända ut det, då har du ju satt fast det i liksom i själva de fina linjerna. Men det har typ inte lagt sig i de fina linjerna. Jag tar jättelite här på penseln, slår av ordentligt. Och pressar under ögat. Ta lite till. Och jag menar verkligen lite. Det är nyckeln under ögonen hörni. Dab, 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 dab. Man ser besatt ut en stund. I'm not sure. Ska se här. Jag tar en liten puderpuff. Tar jättelite produkt bara. Jag ska bara se vad som händer. Jag föredrar ju att sätta mig puderpuffar. Det är min favorit. Men det blir också ofta lite mer puder som jag sen brukar slå bort. Men jag tycker inte det funkar så himla bra med såna här typer av puder. Jättelite. Och liksom press, press, press. Väldigt försiktigt men små liksom. Små mängder. Små, små, små rörelser. Vi ska se vad jag föredrog bäst. Inget. Nej, gillar inte. Det var inte för mig. Jag ska testa den med andra concealers. Eftersom jag inte, nu slängde jag locket, jag tar upp det sen. Eftersom jag inte
älskade concealern så behöver det inte vara fel på pudret. Pudret är också typ 0,25 för mörkt liksom. Det är bara ett uns för mörkt för att ljusa upp mina underögon. Och då blir det också lite annorlunda effekt. Jag vet att det finns andra människor som har testat Beauty Act som har haft samma problem, att de har haft lite svårt att hitta rätt färger. Trots att de har ett ganska brett färgutbud så är det ändå lite svårt att hitta rätt färger. Och gud, jag har typ inte ens tittat på färgutbudet. BRB. Okej, jag trycker här, jag är inne på kix.se och nu trycker jag då på den här Luminous Foundation då. Jag ska se hur färgen är. Jag hade alltså, nu ska vi se, 03C, som verkar vara den näst ljusaste typ, så det verkar finnas lite ljusare färger. Och det går faktiskt upp så pass mycket till 24N. Det är faktiskt, ni ser inte så bra här, men det är faktiskt en helt OK färgskala. Jag måste titta mer i butik, som sagt jag var bara inne snabbt och kompletterade med de sakerna som jag ville ha till den här videon. Så jag kan inte säga att det är ett bra färgval än, men det ser ju i alla fall lovande ut. Vi får se. Nu fortsätter vi. Jag tar samma pensel här och den här translucent pudret. Oj, puder var det. Och sen kommer jag sätta framförallt här i min panna. Nu får vi inte glömma bort att jag behöver sätta kanske lite mer än vanligt, för det är både en luminous foundation och oljeprimer och allting. Och jag ska jobba hela dagen och ni ska få wear test givetvis. Åh gud. Nej, jag vet inte om det är. Jag tar puffen igen. Jag gör det mest i T-zonen. Jag kan inte svara på vad det egentligen tycker om. Nu börjar den separera lite. Piss. Och då är ju frågan, är det foundationen eller är det pudret? Det här är nackdelen med att göra första intryck på större delar utav sortimentet. Och därför jag alltid måste testa saker fler gånger liksom. Ni får ge det lite space. Det, bara för att jag säger att det inte blir bra nu så betyder det inte att det är alla grejer som är dåliga. Min bas ser inte dålig ut. Det vill jag ha sagt. Den ser faktiskt riktigt, riktigt fin ut. Men den ser fan mig inte perfekt ut. Vi ska se, ni ska få när allting är färdigt sen så får ni en till check-in. Så är det, hörni. Jag tror att det är det för typ basen. Pudrarna, det är de första grejerna som jag är så här. Jag blir inte instant amazing. Hudvården kändes bra. Oljan kändes bra. Foundationen kändes bra. Concealer kändes meh. Den här färgdropparna, bra, älskade flytande highlighten, den ser jättefin ut. Så den är jag jättetaggad på, det blir säkert jättebra när det är klart. Vi ska ha då lite bryn, det här är de två grejerna bland annat då som jag har köpt det själv. Och jag har köpt en Fixing Fiber Brow Mascara och en Sculpt och Shade Brow Pencil i medium brown. Och jag tror att jag börjar lite grann med pennan. Spännande. Det här ska alltså vara en 10 timmar waterproof och sweatproof. Oh, vad fin! Jättefin penna. Jag ska se hur spolen är. Lite flimsig för min del. Den här kommer ju att gå av. Det kan jag säga. Om jag skulle använda den här varje dag, då skulle den här vara av efter 2 veckor. Den sitter inte bra där. Hela pennan är väldigt flimsig. Är man mer försiktig kanske? Nu ska vi se. Jag valde medium brown, för att jag gillar inte just nu bara, inte så mörka bryn. Det betyder inte att jag inte kommer köpa det i framtiden om jag tycker om den, men jag börjar med sånt som jag alltid, jävlar var pigmenterad. Okej. Väldigt mjuka strokes har ni. Annars så kommer det att bli sharpie brows fort. Oj, var pigmenterad. Jag är rädd, jag är officiellt rädd. Jag fyller som sagt mest i då mina, de delarna på brynet som jag vet att jag har hål. Där det liksom inte är det jag vill ha. Jag håller på att växa ut mina bryn igen så de är lite, jag ska börja om från början liksom. Så jag, ja, det är vad jag gör. Mitt plan är att gå till Felicia i Stockholm någonting, Brow Felicia. När jag åker till Stockholm nästa gång eller så, om hon har tid för mig. Så jag håller på att spara ut dem till dess. Vi pratade om det, jag träffade Felicia nu när vi var i Kiruna med Daisy Beauty. Och vi pratade om att vi skulle, i och för sig på fyllan, men Felicia tittade på det här.
Snälla vännen, fixa mina bryn. Jag ska ha lite professionell hjälp, tänkte jag. Även om jag tycker det är så kul att gå och få saker gjorda. Den här pennan är jättefin. Nackdel nummer ett, väldigt flimsig. Alltså, verkligen. Fördel slash nackdel nummer två. Den är väldigt pigmenterad, det betyder att man behöver väldigt, väldigt lite. Men det blir också väldigt, väldigt lätt, väldigt, väldigt sträckigt. Väldigt, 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 väldigt. Så vi får se vad jag tycker om den. Färgen är jättefin. Jag ska fortsätta med brynen, jag lägger den framför mig. Och så tar vi då Fixing Fiber Brow Mascara. Kix Beautys sån här mascara. Eller bryngelé med fiber. Fantastiskt. Fantastiskt. Och jag hoppas att de har fortsatt i det. Ooh, Beautiful Little Wand. Det är mycket viktigt. Jag hoppas att den är lika fantastisk som Kix Beautys var. Och jag hoppas ju liksom att de har tagit med de bästa delarna av det som redan funkade. Annars så tänker jag att de är lite stupid. Men vi får se, okej. Fin. Jag ska titta närmare strax såklart. Väldigt liten sån här wand. Perfekt om man har mindre bryn. Jag som har ganska stora då får ju borsta till fördömelse, hörni. Det här fanns ju givetvis också i färgad mascara. Ooh. Okej. Okay. I like it. Fibrerna syns inte om man tittar så här nära. Den ser inte vit eller kladdig ut på något sätt. Men den har flyttat mina bryn. I like it. Sen går jag alltid in då med en tom spoolie. Borstar igenom så att jag ser att de fastnar där jag vill ha dem. Det här gör jag liksom oavsett vilken produkt. Och sen så det som jag fyller i med. Då hittar jag ju liksom, nu när jag har borstat upp dem, så hittar jag ju alltid fler hål liksom som jag vill putta igen. Väldigt, väldigt pigmenterad penna. Ska bli kul att se. Jag undrar om Felicia har testat de här. Jag måste skriva till henne sen och fråga. But I think I like them. Ja, det måste jag säga. Det här är en av de bättre grejerna hittills. Kommer definitivt att använda. Jag stör mig som sagt lite på. Det kan de säkert ändra i framtiden. Men den är liksom verkligen. Om jag trycker här nu. Bara, jag behöver inte ens lägga mycket ni ser. Så kommer den att snappa av. Jag fattar att man inte gör det. Men den här skulle vara farlig att lägga i necessären ens. Jag kan inte lägga den i handväskan, då är det stor chans att den snäpar av. So far so good i alla fall. Jättefin penna, inte speciellt dyr heller, så det blir väldigt poppis. Då ska vi se här vad vi har. Ganska mycket kvar. Här är då lite saker som jag har köpt och lite saker som jag har fått. Jag har glow kit, jag har rouge, jag har bronzer. Och vi börjar med bronzer. Jag vet att jättemånga av er frågade om contour kitet efter att jag redan hade handlat igår. Och rouge-paletten också. Jag kan säkert fixa, jag kan säkert gå och handla båda om ni vill se en video till. Men jag väntar tills ni har fått se den här videon så får ni se vad ni tycker. Så kanske vi kan göra ett fullt ansikte till med kanske lite mer åsikter på hudvården. Jag har hunnit använda dem lite mer. Och de matta foundation och concealer samt whoop, kontor och så, tänker jag. Vad tror ni? Nu har jag i alla fall, det här är Cocktail Hour Sunkissed Baked Bronzer och Quick Fix Sunkissed Baked Bronzer. Jag räknar med att det här är samma produkt fast olika färger. Vi ska se, ja det ser ut att vara. Då ska vi se här, vi tar ut den första. Det här är alltså Cocktail Hour som ser ut så här. Gillar inte förpackningen måste jag säga. Den här känns väldigt billig. Det här är ett ganska billigt märke. Men det är ändå, de andra grejerna har inte känts billiga. Den här gör det. Den här känns typ som Technic eller W7. Och det är inget fel med det. Det är bara det att de är lite för dyra tycker jag för att vara så här billiga i förpackningen. Superfin, lystergivande bronzer med lite guld i. Undrar om den andra är mer. Oj, kartong, kort, kartong, borta, borta. Då tar vi bort den också. Det här är då, det här skulle jag gissa är den ljusaste då. Det här är ljusare. Det här är Quick Fix. Jag vet inte om ni ser så jättemycket skillnad i pärnen, men stripporna i den här liksom, som är själva highlighterdelen om man ska säga, de är ljusare, de är mer champagne här, här är de mer guld. Så att jag tror att jag skippar golden for now och tar den här som är Quick Fix då. Jag tar den här penseln, det här är Hiccups, nu ska vi se, jag har inte lärt mig namnen på de här nya än. Det här är Angled Powder som jag tyckte om. Hoppas att det här är en fin bronzer nu. Okej, okay, inte superpigmenterade, skönt. Det tycker jag alltid är bra med, alltså det är mycket pigment men inte så här super mycket så att det blir en stor fläck. När jag inte har satt min bas, vilket jag inte har gjort runt ansiktet, så klappar jag först och sen så kommer jag gå in och blända lite till. Wow, jättefin färg på mig. Den här, wow. Nu ska vi se,
klappa först Margareta, för fan, lyssna på ditt eget, dina egna regler. Och sen då när jag satte så kan man gå försiktigt och blända kanten. Superfin bronzer, mycket lyster, inget glitter så vitt jag kan se. Jag ska ta min lilla undersökningsspegel. Nej, inget direkt, inget glitter. Det tycker jag väldigt mycket om, det har de gjort väldigt bra tycker jag. Produkterna är verkligen lystgivande utan att vara glittriga. Gud vad fina mina ögonlock ser ut. Jätte, jättefin bronzer. Det här är en av de bättre hittills. Jag skippar den lite mörkare för nu för att jag behöver inte mer. Men jag kommer definitivt att testa den och se vilken jag gillar bäst. Den ser inte jättemycket mörkare ut än vad det är. Det finns som sagt fler solpuder varianter om man vill det. Jag har två olika typer av rouge. Jag har deras Healthy Radiance Baked Blusher och deras Silky Soft Blush har jag. Så jag börjar och öppnar den här som redan har lyster då. Samma typ av förpackning. Oh, vilken jätterosa färg. Holy shit. Super, super rosa. Nu har jag ju inte bestämt vad jag ska på ögonen än, så det kan bli bra. Oj, nu satte jag fingret i den. Det går bra nu. Jag ska använda en av dem, så sparar jag, jag vet inte hur många rouge-formler det är, men jag sparar i alla fall en av dem till nästa video ifall att ni vill ha en. Åh, oh, de här förpackningarna är så fina! Den här har någon pillat på. De har säkert bara tittat om de är hela. Oj, vad fin. Det här var en mauve. Den här måste vi ha. Den tar vi. Jag sparar. Jag slängde iväg kartongen, men jag sparar den här, det gör ingenting att jag inte tar kartongerna. Jag sparar den här med den andra bronsen, men alltså wow. Kolla vilken fin mauve. Jag älskar de här förpackningarna, de är så himla vackra. Love it. Så bra jobbat. Lite då. Oh, pigmented. Pigmented. Åh, oh, mycket pigment. Aj, aj, aj. Jag gillar inte det på rouge. Är det någonting som jag vill ska vara opigmenterat, då är det rouge. Men jag vet också att varje gång jag har mycket rouge, ni bara wow, beautiful. Och jag bara okej, okay, I am beautiful. Åh, men jätte, jättefin. Oj, oj, oj. Lite mycket bara. Det är ju inte rougets fel. Det är ju mitt fel. Att man aldrig lär sig, hörni. Men jävla vad fin. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Shit, håller på med. Den här får galet bra betyg. Galet bra betyg. Nu ska vi se, här var den här. Jag ska stoppa in den här igen så har jag den kvar till nästa video, den andra rouget. Kan bara testa ett rouge i taget, men wow, vad fin. Det här var också en av de grejerna då som jag köpte själv. Det här är alltså Beauty Axe Iconic Glow Kit. Av alla saker som jag så, jag fick ingen highlighter då. Och jag bara, det måste jag ju, åh jävlar vad vacker. Det måste jag ju ha, tänkte jag. Speciellt eftersom Kix Beauty har ju deras gamla glow kit. Oj, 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 vad fin. Är ju på min åsikt en av marknadens bästa highlighters. Wow, vad fin. När den reddes ut så skrev jag det till 1000 gånger att ni måste köpa den här. Så det blir kul. Lite svårt att öppna den här. Alltså jag fick ju upp den, varför stängde jag den? Idiot. Så, jag använder ett verktyg. Det går bra. Låt oss highlighta. Jag ska ha en relativt ren pensel tänkte jag. Jag tar en liten pensel här nu då. Jag tror att jag tar den här ljusaste. Och blandar med den här champagnen. Jag lägger fram mig på. Åh, oh, wow, vad fina. Vad tycker jag är roligast att testa i hela världen? Jo, highlighter. Åh, oh, jävlar. Vad mycket highlighter. De här är jättefina. Oh, wow. Jag är helt övertygad om att du inte behöver ta så här mycket, hörru. Utan det är bara jag som är så jävla extra. Åh jävlar vad fin. Blända som en dröm. Och sen har jag ju den flytande highlighten på under givetvis. Det hjälper ju såklart, men oh wow. Jag gillar det här för de här små äpplena, så när jag ler så it is what it is. Nej, jag ska inte ha så mycket på näsan. För att jag blir så varm. Okej, jätte, jättefin. Shit vad fin. Åh jävlar vad fin, det är det bästa idag hörni. Det här är det bästa idag. Jag kan inte säga någonting annat än det. Jag har ju massa läppprodukter kvar här i. Jag vet inte riktigt, jag kan inte visa. Eller vad har jag glömt här? Ah, mascaran. Jag kan inte visa er alla. Jag kommer att behålla alla, tror jag i alla fall. För att det är mycket så här nudes, lite mer ljusare färger som jag verkligen tycker om. Men jag har fått hela 6 stycken liquid lipsticks. Ni ser ju på ett ungefär färgerna i alla fall. Jättefina färger, vi ska ta en av dem. Jag vet inte riktigt vad jag ska på ögonen, men jag får väl anpassa det
efter vad jag väljer. Den, gud vad svårt. Undrar om jag ska se hur den här lite mer lila. Undrar om det är en mauve eller om det är en lila lila. Yes. Let's do this one. Jag har också 4 stycken gloss. Perfekt, jag är väldigt torr om läpparna just nu för att mina eksem är bananas. Så det blir bra med ett litet gloss över sen, det tar vi. Men jag tror att vi tar den här alltså. Ja. Så himla fin, den här heter Make Them Of. Let's do it. Jag har lite läppbalsam på nu och det är för att mina läppar inte ska dö. Vart någonstans är den här mauve? Inte bra. Oj, vad gott den luktar. Vanilj. Den här luktar som när man öppnar vaniljpulverpåsen, vaniljsockerpåsen. Jag ser ingen som helst mauve i den här. Jag trodde att den skulle vara betydligt kallare än vad den var. Den ser jättefin ut, men det är ingen mauve enligt mig. Bara rätta till kanterna nu innan du torkar. Innan vi lägger på ett gloss så ska jag ge den här några sekunder att torka helt. Vi säger 1 minut eller 2. Och så får vi se hur den känns, om den känns kladdig eller inte. Det jag kan säga formulamässigt är att det är en fruktansvärt lätt formula. Det kom upp mycket produkt, direkt med ett på hela. Väldigt, väldigt lätt, väldigt vattnig. Därför tror jag att den kommer torka ner väldigt, väldigt matt. Den är redan väldigt, väldigt matt. Jättefin färg, men jag förstår inte riktigt maven i det hela. Den behöver vara lite, lite kallare, lite mer lila för att den ska få kallas en mauve tycker jag. Men jag låter den sitta här i 2 minuter. Jag doodlar på min telefon. Och så får vi se hur den känns när den har torkat ner. Okej, vi är några minuter in. Det här vill jag visa. Är ganska kladdig. Inte jättekladdig. Känns dock inte speciellt torra på läpparna. Trots att jag har väldigt torra läppar så känner jag inte att de suger livet ur mig. Men så, mitt värsta dock är butthålet. Kolla. Det kommer bli inte så vackert under dagen. Det här liksom. Och det här tänker ni, men så blir det väl alla, av alla liquid lipstick. Nej, det blir det inte. Helt ok. Jag kommer definitivt vilja testa några fler färger, några fler tankar etc. Men maven, vi får se under dagen. Jag ska ha det på mig så får vi se. Men vi ska lägga ett gloss över och de här ser jättefina ut. Jag tror att jag tar Nude You som är den ljusare av dem. Så vi får en bra bild av att. Det kan vara så när vi har klart ögonen att vi kanske vill testa någonting mer. Det blir ju som sagt lite check-in så jag kan ta med kanske ett annat gloss eller något när jag drar iväg. Oj! Hur är det här en rätt? Tycker ni? Representation! What? Den här heter i alla fall Nude You. Och det är ett high impact lipgloss. Jättefina förpackningar. Ja, nu blir det ju mer mauve i alla fall. Man får gå ner några gånger. Den luktar också fantastiskt av vanilj. Som jag älskar. Nu känns det mycket bättre. Jättefin färg. Jag vet bara inte varför den kallas Nude You. Alltså jag fattar ju att nude inte är ett universellt liksom. Men det här är ju ett rosa liksom. Men jättefin. Jag vill bara öppna en annan och se hur färgen ser ut. Jag tar ett nytt verktyg varje gång och öppnar saker med. Det går bra nu. Jag vill bara se hur den till ser ut. Det här är feeling peachy. Åh jävlar vad fin. Jag ser fram emot att testa fler gloss, helt klart. Så är det. Nu har jag testat typ allting. Jag ska springa bara och göra någonting på mina ögon. Sätta på ett par lösa konfransar. Och sen så får ni se hur allting ser ut. Givetvis vi ska köra check-ins under dagen så ni får en bra bild av hur sminket ser ut. Men först så kör vi en check-in så ni får se hur basen ser ut när den är nyapplicerad. Okej, så här ser det alltså ut utan ögonsmink. Basen ser jättefin ut tycker jag. Jag tycker inte att det ser så för jättefint ut under mina ögon. Locken har jag givetvis inte gjort någonting på. Överlag så ser det väldigt väldigt bra ut. Läpparna ser väldigt fina ut också. I really like it. Ja, det ser bra ut tycker jag. Jag går och gör någonting med ögonen som sagt så får ni se hur allting blev. Så, nu har jag resten av sminket på mig. Jag tog bara på lite Pixie Glittery Quad i Gold Lava som ni vet att jag absolut avgudar. Och sen har jag tagit på ett par Felicia Aveclefs collab med Duff Lashes fransar som är ett av mina favoritpar. De är så fina. Som sagt, det kommer lite ögonprodukter sen ifrån Beauty Act så det tar vi definitivt i nästa video eller ytterligare en video efter det liksom.
Vad ska jag säga, jag tycker att allt ser jättebra ut, jag är jättenöjd hittills. Ni har ju hört mig prata om produkterna över tid, jag gillar verkligen läppglanset, det är jättebekvämt och jättefint. Jag tycker basen ser fin ut, highlighten är ju gudomlig och jag gillar verkligen brynen. Men vi får se lite hur allting ser ut under dagen. Ni ska få en sista liten närbild nu innan jag drar till jobbet. Och så får vi se hur det ser ut. Hej på er! Nu är klockan 16:16. Och jag var klar, jag vet inte om jag sa det i morse, men jag var färdig med allt smink och stängde av kameran i morse vid 8:50 ungefär. Och det betyder att jag har haft det här sminket på mig 7 timmar redan. Mer än 7 timmar. Och det är faktiskt löjligt fint. Alltså verkligen, ni ser själva. Jag har fyllt på läppglanset under dagen, men inte liquid lipsticket. Jag har ätit frukost, jag har ätit lunch, jag har druckit kaffe, you name it. Så läpparna är inte det bästa. Däremot så har jag en fin stil. Nu är det lite för att jag åt precis innan det här. Nu är det lite utflytet liksom. Men liquid lipsticket får faktiskt en riktigt bra poäng för mig, trots att jag hade hört lite negativt innan. Och läppglanset älskade jag. Nu ligger det kvar i min jacka sen jag åkte var på jobbet. Men vi ska prata om resten. Jag ska bara få upp den här igen. Jag vet inte varför jag öppnade den och sen stängde den. Basen är hela överläppen, där jag är både torr och lite crusty liksom. Där är den bara ok. Jag tycker överlag runt hela munpartiet, den har liksom lagt sig lite grann i fina linjer. Den ser lite crusty ut etc, men överlag helt okej. Det är ändå 7 timmar, jag brukar säga att 8 timmar wear test är ett måste, det är en arbetsdag. Men sen har de flesta av oss, ni vet, lite restid, lite sånt. Den är ganska flötig i pannan, notera att jag använder både oljan och en väldigt lystergivande foundation. Till och med jag som är torr borde bli lite oljig vid det laget, och det är jag. Highlighten är fortfarande jättefin, jag är lite oljig på näsan. Jag tror att om jag råkar gnugga någonting där, jag ser att jag har råkat gnugga någonstans, då skulle jag dra av den. Men det blir nog bra. Överlag så ser foundationen ok ut. Jag ska testa den också utan oljan givetvis, så att vi får den så. Men överlag så ser min hud fin ut. Det har ändå varit en ganska intensiv dag liksom. Så jag får säga att det ändå är bra. Gillar läppprodukterna. Bronzer, rouge, highlighter. Utmärkt, jag har inga klagomål där. Under ögonen så börjar jag nu att se rätt crusty ut. Jag är torr. Det har liksom guppat ihop sig lite grann. Jag tror att det där är pudrarnas fel. Jag vill gissa att det är det av min tidigare erfarenhet, men jag får testa dem separat och allting. Så ni kommer ju få någon typ av senare recension. Bäst för att få dem är ju alltid att följa mig på Instagram. Jag brukar uppdatera i löpande, framförallt på Instagram storyn. Men ja, brynprodukterna har jag tyckt jättemycket om. Däremot, och det här är jättesvårt att veta om det är produkten, om det är dagen, om jag har haft otur, om det är mina eksem. Mina bryn har kliat lite. Jag vet inte om ni ser det, men här har jag gnuggat bort lite för jag har stött och, med nageln och kliat lite. Jättesvårt att säga om det är produkten eller någonting annat. Jag är inne i ett väldigt skov med eksem som jag har tjatat om hela den här videon. Så det kan mycket väl bara vara att eksemet har krypit upp lite där liksom. Och det har varit i båda brynen, det är mer det som gör att jag tror att det kan vara produkterna. Men det har inte varit störande, det är bara att jag liksom har lite mer än vanligt liksom. Snygg check-in. Nu ska jag ta på mig ett helt nytt läppstift och fräscha upp lite där bara. Jag ville bara att ni skulle få se först, för jag ska spela in en adventskalender som ni antagligen redan har sett. Men jag vill inte se hur crusty ut som helst. Basen får vara helt och jag ska bara fixa till läppsituationen. Så att ni vet det till sen. Jag tror att jag testar ett annat färg på gloss faktiskt, så kan vi prata om det. Åh, ni kan faktiskt vara med när jag väljer. Jag tror att jag tar, eftersom jag är så torr nu, så tar jag bara ett annat gloss. Det där var ju Feeling Peachy som vi pratade om tidigare på morgonen. Jag funderar på vad vi ska se här. Ska se här hur de andra såg ut. Åh, kolla den här bruna. Det här är Warming Nude. Jävla vad fin. Den kanske. Jag ska se hur den här då. Och det här var Perfectly Calm. Gud, de här kommer jag nog behålla allihopa. Lite mer, den här tror jag på. Den här tror jag på till det här. Jag tar den här. Den här hette alltså Perfectly Calm High Impact Gloss. Jag kommer fixa till det lite snyggare sen. Men jag vill bara att ni ska få se hur färgen ser ut. Lite varmare och lite djupare än den jag har haft hela dagen.
Jag gillar inte att det kommer så lite produkt varje gång jag doppar den här. Jag får doppa liksom 4 gånger för att få tillräckligt. Jag ska som sagt fixa till den här, men här ser ni färgen. Jätte, jättefin. Snyggt, kul, bra. Vi hörs alldeles strax. Jag springer och fortsätter min dag och visar er igen om några timmar. Tjena, nu har jag tröjan på mig som jag hade från början igen. Mycket ombyte så här, men vi jobbar i svart på jobbet, det är därför. Jag har så mycket åsikter om saken. Jag har haft det här sminket på mig väldigt många timmar. Det har gått typ 4 timmar sedan jag gjorde min check-in sist. Kanske lite längre till och med. Och jag har sorterat upp lite här i vad jag har testat, vad jag inte har testat, vad som blir nästa och så. Hudvården vet ni, jag får återkomma till. Jag har inga åsikter än liksom. Det är samma sak med alla de här grejerna som masker och sånt där. Det får ni höra en annan gång. Tonen var ju också hudvård, så det får vi återkomma till. Vi börjar med face primer då. Jättetrevlig primer, kommer definitivt att använda igen. Är man torr eller har torrfläckar så är det här, bara för det som börjar klia som fan här. Har man torrfläckar eller är torr så är det här en fantastisk produkt. Jag är övertygad om att jag kommer att älska den. Foundationen och concealern, kolla nu åt locket av den här lilla busen. Jag tror att jag kommer tycka mycket om foundationen. Jag ser fram emot att testa den när det inte är en olja och så under, för att jag tror att det blev lite mycket. Alltså det ser väldigt fint ut alltihop. Fortfarande så ser jag ju väldigt representabel ut. Jag ska ut och käka med Fredrik, det är därför jag gör check-in-en. Vi har en sen bokning vid klockan 20, men vi ska göra oss i ordning och åka nu. Och jag vill fixa till mitt smink lite grann, det är därför jag gör check-in-en nu. Men jag tycker att den är väldigt trevlig och jag tror bara att jag kan blotta av lite olja och sätta på lite puder och så blir det bra. Concealern är jag lite iffy på, jag vill definitivt testa den med andra produkter. Jag önskar att de hade smidigare wands på saker, för de är ganska små, man får droppa många gånger och så. Pudrarna är ju det som jag är minst imponerad över so far. Det skulle kunna vara concealern etc. och foundation och dess fel. Så jag vill inte säga att de är dåliga. De har vanliga löspuder också såg jag. Kanske köper jag dem till nästa testa video, men vi får se. Det är inget favorit i alla fall. Solpudret, bråschet och highlighten. Magiska. Ska ni testa någonting från märket, då är det de här. Helt klart. Brynprodukterna tycker jag jättemycket om. De har slutat klia helt så här random. Jag tror att hade det varit så att jag hade varit allergisk eller känslig mot dem, då tror jag att de hade fortsatt att klia. Det har de inte gjort, så jag tror faktiskt att det bara var en slump. Men det är svårt att veta givetvis. Andra saker då som jag behöver bilda mig upp mer åsikt om är ju de här olika blending dropsen, mörk, ljus och glow. Ljusande, den funkade jättebra, men jag vill testa dem mer innan jag kan ha en åsikt. Det kommer liksom rullande på kanalen och Instagram och så. Flytande highlighten, fantastiskt, fantastiskt vacker. Och sedan är det liquid lipsticken och glosset då. Det här är ett av glossen, det senare som jag testade. Men jag har ju det andra då som jag testade på dagen. Absolut avgud, jag älskar glossen, behöll alla 4 färgerna som jag fick hemskickade. Liquid lipsticken är lite mer iffy, jag ska testa 1 eller 2 till. Om jag fortsätter att inte gilla dem supermycket, det var inte dålig. Jag är bara inte ett jättebig fan av liquid lipstick, så där får jag se lite. Däremot så fanns det ju helt fantastiska färger. Jag tog ut alla för tidigare i förpackningarna, men alltså de ser så himla fina ut. Så jag ser jättemycket fram emot att testa fler av dem. Men vi får se helt enkelt. Hoppas att ni tyckte om den här videon och den här lilla snabbrecensionen. Som ni ser så ser mitt smink väldigt, väldigt fint ut. Enda problemet är som sagt överläppen tycker jag. Om jag bara gör så här så tycker jag att det ser jättebra ut. Mycket, mycket bättre än många, många andra wear tests som jag gör på kanalen. Saker då som kommer i nästa video är, om ni vill ha, det måste ni säga till här nere. Det är de nermattande produkterna, kanske ett nytt puder, bronzer och rouge. Eller bronzer, färgen ska jag se om jag ska behålla. Men jag har ju det andra typet av rouge. Kontorkittet får jag nog springa och köpa om inte Beauty Act skickar ut den till mig. Men jag tror inte att de gör det, utan jag tror att det här var det som jag fick. Det var jättegeneröst givetvis, men då får jag springa och köpa det själv. Men lite liquid lipstick får vi testa igen, kanske en annan färg. Och maskerna återkommer jag som sagt med. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Välkommen hit om du inte har varit här tidigare. Alla saker finns som reklamlänkar nedanför video om det är så att ni vill handla lite. Ha det så bra och tack för mig.